Höger 3 plus. Öppna och knyp på något till höger 5 halvlång över krönet. Krön 80. Höger 6 50. Vänster 2 plus, hinder in och 80. Vänster fel och grön i lucka 80. Litet grön. Varning, osynlig höger 3 minus, nyper. Och vänta halvlång, halvlång 80. Höger 4 minus. 400. Då vänster det är plus 120. Höger det är ny på minus och på grönet 180. Vänster 2 plus 80. Höger 3 plus halvlång till vänster 4 minus 200. Till vänster 4 minus halvlång. Vänster 5 plus över lite trum i lada. Till vänster 4 halvlång ny på 3 plus över krönet. Till vänster 4 minus. Höger 4 plus över krönet smal. Till höger 4 plus. Vänster över krön 180. Varning, höger 4 halvlång över krön, ny på 3 över krönet. Till en vänster 3 plus. Till vänster 3 plus igen. Till höger 3 plus över krönet. Vänster 3 minus, krön i höger 3. Till en krön i höger 3 plus. Vänster 3 halvlång, vänster 3 halvlång. Krön till vänster 5. Krön till höger 3, 120. Vänster 3 plus över krönet halvlång. Krön i sen höger 3 minus, 120. Höger 5 minus. Höger 5 minus 50. Vänster 5 halvlång över krönet. Till vänster 3 ny på 2 plus. Höger 3 halvlång in och inåt. Till vänster 3 halvlång här höger 3. In och inåt. Vänster 3 till höger 4 minus. Krön i vänster 2. Det var målet. Vänster 4. Ja. Det har gått rätt in i stolpen nu. Oj.